Nya Renault Clio presenterar en mycket modern, bekväm och inbjudande cockpit. Från materialvalen till kvaliteten vid monteringen samt finish har allt utformats för en högkvalitativ interiör. Passagerarkupén är behaglig såväl som för ögat som för känslan, med material av hög kvalitet som ger ett mjukt intryck och med mjuka nyanser. Instrumentbrädans horisontella och förfinade struktur ger en känsla av rymd. Denna interiör ger dig en varm omgivning som förstärks genom noggrant utformad belysning. LED-tekniken framhäver designen på flera punkter i kupén genom att använda kupébelysning som är kopplad till Multisense. På framdörrarnas paneler, mittkonsolen samt takkonsolen. Kupébelysningen kan även personanpassas helt och hållet. Via multidisplayen går det att välja färg, ljusstyrka och område som ska belysas. Förutom att interiören är bekväm och rymlig så är den även modern och högteknologisk. Detta bevisas genom touchdisplayen som är vinklad mot föraren för en körinriktad upplevelse. Beroende på version kan denna display variera från en 7-tums i stående format till en 9,3-tums i liggande format. Denna display sammanför ett antal funktioner och tillämpningar som gör körningen till ett nöje. En smartphone kan anslutas och användas via Android Auto eller Apple CarPlay. Bakom ratten finns instrumentpanelen som har utrustats med en ny färgdisplay som kan vara på 4, 2, 7 eller 10 tum beroende på utrustningsnivån. 4,2-tumsversionen har två traditionella analoga mätare runt en central färgdisplay. 7- och 10-tumsversionerna prioriterar en digital display som kan anpassas helt efter förarens önskemål. På ratten och nära till hands finns ett antal knappar som ger åtkomst till ett antal huvudfunktioner, såsom farthållare och röststyrning. Detta ger i sin tur åtkomst till många andra funktioner utan att du behöver lyfta blicken från vägen. Under den mittre displayen finns ett antal pianoknappar som hanterar komfortfunktionerna som exempelvis uppvärmda säten eller åtkomstknappen till Multisense för personliga inställningar som till exempel körkomforten eller den praktiska parkeringshjälpen. I mittkonsolen finns reglaget till den elektriska parkeringsbromsen, vilken är lättåtkomlig för föraren. Nya Renault Clio erbjuder ett antal olika anslutningar, USB, tillbehörsuttag och Bluetooth. Dessutom toppmodern teknik som telefonladdning via induktion. Två ljudsystem finns att tillgå, Arkamis för de första utrustningsnivåerna samt ett Bose-system för de högre versionerna. Detta ljudsystem har 9 högtalare i kupén och en Bose Fresh Subwoofer dold i bagageutrymmet som inte tar upp någon plats alls. Detta ger en ljudåtergivning med hög kvalitet. Nya Renault Clio är praktisk och förenklar livet genom otaliga förvaringsfack som i samtliga dörrar, handskfacket, i framsätenas ryggstöd, i mittkonsolen samt i armstödet. I synnerhet dörrfacken som kan rymma 1,5 liters vattenflaskor. Baksätet erhåller samma noggrant utformade komfort och kvalitet som framsätena, men nya Renault Clio får samtliga passagerare samma komfort. Sätet kan fällas ner och delas i två delar på ett funktionellt sätt, vilket låter dig transportera såväl passagerare som skrymmande objekt. Det justerbara golvet kan användas för att avskilja bagageutrymmet genom att tillhandahålla ett plant golv med en diskret förvaring under eller utnyttja fördelarna med ett enda stort utrymme. Öppningsknappen till bagageluckan sitter under luckan, detta i syfte att minska avståndet mellan bagagelucka och stötfångare. Nya Renault Clio erbjuder en trevlig körning bakom ratten.